Hon är övertygad om att seriemördaren Peter Mangs sköt hennes bror. Nu försöker hon få honom att erkänna. Jag vill förstå. Hur tänkte du? Varför gjorde du det? 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. 31 år sedan mordet på Olof Palme. Hur ser nye Palmeåklagaren på möjligheten att lösa gåtan? En terrorattack på tunnelbanan och det gäller att snabbt identifiera de omkomna. Vi var med och polisen övade. Allting dokumenteras. Tillhörigheter, fingeravtryck, tandregistrering och DNA. Ja, hej och mycket varmt välkomna till veckans brott. Hej Leif. Hallå, hallå. Är det bra? Jo, det är inget problem. Du då? Tack, det är bra. Okej. Ja. Du, de senaste dagarna har man kunnat läsa om svenska våldsbrott, kanske mer i amerikanska tidningar än i svenska. Ja, vars, det är väl att ta i ändå. brott är väl, det är väl lika stort som sport och matlagning numera. Ja. Om man ser till det mediala utrymmet som det ges. Det är Sverigedemokraternas partiledning som har skrivit i Wall Street Journal för några dagar sedan. Precis, ja. Och menar att läget i Sverige är värre egentligen än vad Donald Trump har antytt. Justitieministern, han hotar nu med att komma med en motartikel. Ja, Johan har skickat den faktiskt. Men han har ju inte fått något besked. Först när han gick ut så fick man ju en uppfattning om att regeringen skulle skicka en replik på det här och det tyckte jag väl var att ta i, minst sagt. Varför det? Nej, man ska inte hålla på med sånt. Alltså, vår regering ska inte hålla på att i utländsk press, speciellt inte i den tidningen, polemisera mot landets tredje största politiska parti. Va? Det är en fråga som man med fördel kan hantera hemma vid. Vad tänker du om då att Morgan Johansson tänker svara själv? Ja, i en mening tycker jag, ja, det tycker jag är bra jämfört med att regeringen gör det, för det vore väldigt illa. Men vill han göra det, han är ju ändå utpekad, apostroferad och anklagad för någonting, då har jag inga problem längre. Och sen, och det vittnar ju också om en sympatisk sida, han går i taket, va? Politiker nu för tiden, de är så polerade, va? Men det här är ett rött skynke för Morgan och då reagerar han. Så det kan jag förstå på ett personligt plan. Men är du bekymrad över Sverigebilden som sprids? Ja, då? Eller det är klart att jag är det, och det har alla anledning att vara. Varför det? Ja, det ytterst kan det ju återverka på vår ekonomi och jobb och sådana där saker. Är det inte viktigt att ta upp saker, ja, och diskutera? Ja, men hallå, USA är ett av våra största exportländer. Nu, vågar man ha affärer med Sverige, va? Om den här bilden får sätta sig, då kommer det att återverka. Det är många inom näringslivet som är oroade över det här. Då får man försöka hantera det på det vanliga viset genom diplomatiska, och ekonomiska och andra kanaler som man har. Mm. Hörru du, vi har ju jättemånga gäster i programmet ikväll. Ja. Så det är lika bra att dra igång nu. Ja, och vi ska börja att tala om en gigantisk förundersökning. Det handlar om 12 000 sidor. Så här mycket papper alltså. Det är den mest omfattande förundersökning som Gävlepolisen någonsin haft att göra med. Och det här handlar om ett misstänkt hedersmord. En 23-årig kille som blev mördad för ett år sedan. Det här är de sista bilderna på det 23-åriga mordoffret. Det rör sig om övervakningsbilder från en butik i Gävle på kvällen den 4 april förra året. 23-åringen är tillsammans med sin tidigare flickvän, en 23-årig kvinna. Bara några minuter senare blir han kidnappad av maskerade män i bil. 2 veckor senare återfinns han strypt till döds i ett dike någon mil söder om Sundsvall. Den utlösande faktorn ska ha varit en bild på honom själv och kvinnan på Facebook. Att man mördar för en sån saks skull, det gör att vi anser att det är ett hedersärende. Det är också så att det är så många gärningsmän och så många som är involverade. Det gör att vi inte anser att det är ett vanligt svartsjukedrama. För då brukar inte familjerna engagera sig på det här sättet. Nu åtalas 9 personer, samtliga från Irak och boende i Sundsvallstrakten, för inblandning i mordet på 23-åringen.
9 personer står alltså åtalade, och det här är en gigantisk utredning. 12 000 sidor, Leif. Hur kan det vara så mycket? Ja, det blir så när det är mycket totalt så det här i olika sammanhang har man förhört ett 50-tal personer, och det är dialogförhör, man skriver ut vad som sägs. Och det blir väldigt många sidor, och drygt hälften av det här är just utskrift av förhörsprotokoll. Så hälften av den där stapeln där är förhör alltså? Ja, precis. Ja. Och sen, vad är det sen då? Det... Ja, allt möjligt. Man har tömt telefonmaster, man redovisar telefontrafik, och sen har man tekniska undersökningar, obduktionsprotokoll och allt mellan himmel och jord. Va? Mm. Men visst, det rasar iväg, och den stora kostnadsposten har ännu inte kommit. För att det ska nu in ett antal advokater, det är ett 10-tal. Och de kommer att skicka fakturer på när det hela är klart, för det kommer att överklagas oavsett hur det går. Mm. Så kommer deras fakturer att stanna på 500 000 per advokat i genomsnitt. Och där har du 5 miljoner, och så all övrig handläggningskostnad som man också tar med. Så att kostnaden för det här innan vi är hemma, från ax till limpa så att säga. Ja, det kommer att landa någonstans kring 30 miljoner skulle jag gissa. Så mycket? 20-30 miljoner, ja. Men det och finns många kanske ändå tänker då, finns det inte en gräns för hur mycket en utredning om ett mord får kosta? Ja, det finns det faktiskt. För att vad folk inte vet om är att det finns en budget även för sånt. Så. Men ibland så är det så att man antingen så har man en resurs som är fri för den här typen av verksamhet, och den kan man då disponera. Det kommer ju att harma annat naturligtvis, men okej, man kör det här, och sen kan man ju då få extra pengar förutsatt att det finns sådana inom synhåll. Så att, men det är klart, den här sticker ju ut, va? Men den är på intet vis unik. Va? Och rättegången i det här målet sätter igång om en vecka. Mm. Det är idag precis 31 år sedan mordet på statsminister Olof Palme. Och ikväll ska vi titta närmare på ett alternativt spår, det så kallade mötesscenariet. Och ni ska också få träffa den nya Palmeåklagaren. Han kommer hit till vår studio om en liten stund. Men vi ska först be oss till Sveavägen. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Man ska inte krångla till i onödan. Jag har på för att han är ensam om det här. Vi vet ingenting allvarligt, eller? Ja, han ska vara död, säger de här, så eventuellt. Vad säger du? Och sen kliver han fram bakom. Avståndet mellan pipans mynning och Palmes kropp är mellan 10 och 15 centimeter. Han trillar ju handlöst i gatan. 2 skott, 1 rakt i bröstet. Jag vet inte vad det andra sitter och har tagit. Jag har 2 skott här. Vad gör gärningsmannen nu då? Han stoppar sannolikt ner sitt vapen i rockfickan. Och sen så går han så här, ungefär så här. Hur går det med nu? Kommer han överleva? Nej, Palme är det. Olof Palme. Är det sant? Ja! Vår statsminister? Ja, vår statsminister. Ja, det är alltså 3 kvarter, 320 meter som är centrala i utredningen kring mordet på Olof Palme. Det här var hans sista promenad i livet, Leif. Ja, mellan Grand och brottsplatsen i hörnet av dåvarande Tunnelgatan och Sveavägen. Om du bara ska ge den officiella bilden av då, hur den här gick till. Den här promenaden är väl då hyggligt belagd. Att de går från biografen. Och sen ska de promenera hem till Gamla stan. Och det är Olof Palme och Lisbeth Palme. Olof och Lisbeth, där har de stannat ett tag och skilts från ett av barnen som har varit med dem på bio. Och hans flickvän. Sen ska de över gatan här. Då sneddar de över vid det här övergångsstället. Och vad Lisbeth själv har uppgett är att hon vill kika ett skyltfönster här som har indiska kläder. Och sen så fortsätter de fram här. Och så plötsligt då dyker gärningsmannen upp. Hur har han rört sig då? Och när det gäller hans rörelse så vet vi betydligt mindre. Mm. Men enligt vad man tror sig veta så skulle han då ha inväntat här, och sen så följer han efter. Och sen när de går över där så går han före och sneddar så där och inväntar dem där i hörnan vid den här. Det låg en färgaffär där som heter Dekorima.
Och då är hörnet på huset lite avfasat, så där kan man stå liksom utan att synas. Mm. Och sen kliver han fram och skjuter. Men tidigt i utredningen så säger ett vittne, taxichauffören här, att han sekunderna före mordet ser tre personer stå och samtala med varandra. Sedan tar en person upp ett vapen, skjuter mot de två andra. Han uppfattar det som att det har skett någon form av verbal kontakt, va? Ja, och vi ska tala vidare om det här, för att det är också ett annat vittne som faktiskt sätter fart på de här spekulationerna om att det är ett mötesscenario. Det är den 28 februari 1987, på dagen ett år sedan Olof Palme mördades. Vittnet vi kallar Kocken rekonstruerar inför polisens kamera hur han möter makarna Palme på Sveavägen. Man befinner sig strax norr om nummer 44 och de följande 95 sekunderna kommer att bilda grunden för det som ska bli mötesscenariot. Den här dagen får Kocken provgå samma sträcka han promenerat ett år tidigare. När han är i höjd med nummer 56 berättar han att han hör ett skott och någon sekund senare ytterligare ett. Kocken har då promenerat cirka 150 meter på 95 sekunder. Men under samma tid har paret Palme bara tillryggalagt halva den sträckan, 75 meter, fram till Tunnelgatan. I samma normala promenadtakt som Kocken håller bör de ha hunnit ända upp till Apelbergsgatan. Promenerade Kocken dubbelt så fort som makarna Palme? Eller var det någonting annat som hände under de drygt 40 sekunder som faktiskt verkar saknas? Och här finns nu Gunnar Wall, författare, journalist. Du har följt Palmeutredningen. Välkommen. Tack. Och du är också en av dem som har fått fram den här mötesscenariot. Vad skulle kunna vara förklaringen då att paret Palme, efter att de har mött Kocken där, inte hunnit längre än hit? Ja, det tyder ju på att de skulle ha stannat en stund. Haft ett möte? Ja, samtalat med gärningsmannen är ju den tanken som kommer upp. Mm. Finns det fler vittnen som kan styrka det scenariet? Ja, det gör det. Dels har vi taxiföraren. Han säger alltså att de stod och samtalade, vill säga, stod stilla. Det är ju det som är innebörden i det han säger. Och jag tror att det bara varit via annonspelaren här ungefär som det skulle ha skett. Och sen har de gått en liten bit till och sen skjuter mördaren. Mm. Sen har vi också vittnet Anders som följer efter makarna Palme. Han går en bit efter makarna Palme. Vad har vi vittnet, vittnet Anders är? Det är den gula figuren där. Mm. Han ser plötsligt att det är tre personer som går i bredd framför honom. Och rätt som det är så skjuter en av de tre en av de andra. Och han uppfattar det som att de samtalar med varandra och hänger ihop så att säga, som en grupp. Och det är alltså flera meter som han uppfattar att de går tillsammans. Och det är ungefär ifrån annonspelaren och fram till hörnan här det handlar om det han ser. Mm. Sen har vi ett vittne, Silla, som sitter i en bil här. Hon uppfattar också att tre personer rör sig i sällskap framåt här. Och slutligen så har vi läraren som sitter i sin bil där borta. Här i den här bilen? Ja, precis. Han står och väntar på att andra i bilen gör uttag i en bankomat. Och under tiden så ser han sig om åt olika håll så att säga. Då ser han och han säger att i flera minuter så står det en person och väntar här i förväg. Och det innebär, om det är riktigt, att då kan inte personen ha kommit ifrån bion och följt efter makarna Palme. Det finns inte det utrymmet så att säga, tidsmässigt, utan de har stått där och väntat. Och han uppfattar också som att den mannen står och väntar iskallt på någonting som han tänker göra. Så att säga. Men skulle det här ha varit ett avtalat möte eller ett spontant möte? Ja, alltså, om någon stod där så lång tid i förväg och väntade så bör ju den ha vetat att makarna Palme ska komma här. Då måste det ha funnits något sätt för den personen att få den informationen i förväg. Och avtalat det till och med Olof Palme? Ja, det är alltså ett alternativ. Man måste överväga att han hört av sig, sagt att han har viktig information att lämna. Mm. Och att de då kommer överens om en plats och då vet gärningsmannen och eventuella andra personer som han kan ha hjälp av exakt var han kan begå mordet och hur han ska ta sig därifrån. För det ingår ju också i det här. Vad säger du om det där, Leif? Jo, visst. Det kan ju inte enkelt bortses ifrån. Nu finns det ju andra vittnen som säger att han
han liksom bara dyker upp och skjuter. Va? Så ja. Det är hugget som stucket, men det är ju intressanta uppgifter. Och själv är jag inte så förtjust i vittnen generellt, som du vet. Men när de säger sånt där som är oväntat, va? Då blir jag naturligtvis extra intresserad. Och de här förhören som hålls då med taxichauffören bland annat och andra, de hålls ju ganska omedelbar anslutning till brottet, och då berättar de det här. Och det är ju lite förvånande som iakttagelse, va? Och det stämmer sen illa med den officiella bilden. Men det som jag reagerar på det är att när, för Lisbeth Palme har ju då inte sagt ett pip om detta, och det kan vara så enkelt så att hon inte har gjort det för att det aldrig har hänt, va? Men hon får aldrig frågan, och det reagerar jag mot. För att man har ju en manual för sådana här ärenden, och då brukar man börja närmast offren. Jag har aldrig trott att Lisbeth eller den övriga familjen skulle ha varit på något vis inblandad i mordet på Olof Palme. Det har jag aldrig trott. Men däremot händer det att vittnen faktiskt, att de friserar sin berättelse av andra skäl än så. Va? Det kan man inte utesluta. Men Lisbeth Palme har väl en förklaring här, att de gick över gatan? Anledningen till att de går över gatan är att de vill titta i det här skyltfönstret. Ja. Och de har indiska kläder, skyltfönstret är släckt och så vidare. Är inte det en rimlig förklaring, att det är därför de går dit? Det förklarar inte varför de går hem. Det är den första frågan, så att säga. Varför går makarna Palme hem efter bion denna kalla, ruggiga februarikväll? En avlöningsfredag, en fyllefredag och tråkiga Sveavägen, så att säga. Varför går de inte och dricker te med sonen? Som ju alltså anledningen till att de överhuvudtaget skulle se den här filmen var att du skulle få en chans att möta sonen. Det blir ingenting av med det, så att säga. Utan de går hemåt ändå, vilket är lite överraskande, inte så mysigt. Men varför skulle statsministern bestämma ett möte i en gatukorsning en sen fredagkväll? Jo, det är en bra fråga. Hans hustru har ju aldrig fått den frågan, vilket jag tycker är mysteriöst, för den borde varje tänkande polis ha ställt. Va? Man säger bara så här, jo, när man pratar med Lisbeth, för det gör man ganska snart, då säger man så här, jo, det är ju andra vittnen som har berättat för oss att du och Olof blev tilltalade eller stod och pratade med gärningsmannen innan det här hände. Kan du berätta vad han sa, va? Och då har man ju åtminstone ställt den frågan. Och sen då vad man får för svar, det vet man ju inte. Hon kanske säger så här, nej, det är inte sant, säger hon. Det har aldrig hänt, va? Eller så säger hon någonting annat, va? Men, och det är det jag reagerar mot. Det är en stort svart hål i det där som är grundscenariot för man bedriver en sån här utredning. Och ett skäl till att man gör det är ju inte att man hela tiden är övertygad om att det är närstående som har gjort det, även om det ibland är så, va? Den här gången tycks det inte ens passera genom huvudet på utredaren med tanke på vem offret är. Men du menar att man har varit väldigt hövlig med tanke på att det är statsministern? Man har liksom inte tänkt sig den möjligheten, va? Men även statsministern har ju ett privatliv, va? Så att det reagerar mot rent polisiärt, så att säga. Det är dåligt polisarbete. Men det är ju faktiskt så att den här bilden den är långt ifrån entydig. Va? Mm. Den är inte på den nivån så att frågan måste ställas. Och det finns flera, det finns många flera som fler säger. Jag måste få flika in en sak där bara. Och det är att inget av de andra vittnena som såg händelserna vid skottlossningen såg någonting som hände i förväg. Så det finns ju inte några vittnen som säger att han kom fram i sista stund eller någonting sånt. Det finns det inte. Nej, men de reagerar när skotten smäller. Precis. Precis. Lisbeth Palme har ju alltid ändå varit väldigt konsekvent och sagt att det inte har varit något möte. Mm. Ja, hon har inte sagt det, men hon har ju sagt något annat. Hon har inte fått fråga, men hon har inte själv sagt att det har varit en egen beskrivning möte. Av vad som hände, ja, så att säga. Och den inkluderar inte ett möte. Men Så återigen då, hur kan du få ihop det här då med ett mötescenario? Ja, antingen kan det vara så att omständigheter omkring det som hände var så chockartade så att hon inte minns riktigt alltihopa som hände. Det händer ju ibland sådana saker. Det andra är att hon har lämnat mer utförlig information till ansvariga personer strax efter mordet, och att de har bett henne att hon ska hålla vissa uppgifter undan offentligheten. Varför skulle man göra det? Av utredningstekniska skäl eller för hennes egen säkerhet eller vad som helst. Och så kan hon i den svåra situation hon var i då har accepterat det. Och sen är det väldigt svårt för henne att veta hur hon ska agera efteråt i sådana fall. Jag tror om det.
Nej, jag är inte så svag för något av dem där. Det finns ju en mycket mänsklig förklaring. Om det nu är så att ett möte har skett, vilket inte är långt ifrån säkert, att det då har sagts någonting som hon av olika skäl, som omtanke om offret, inte vill ska komma till offentlig kännedom. Hon är ju inte särskilt kontaktsökande visar vi polisen när utredningen rullar igång. Va? Och det förklarar hon ju på ett rimligt sätt. Hon säger så fort hon har pratat med dem så under tystnadslöfte då, som ju gäller, va? Till och med lagstiftat sådan, så kan hon läsa om detta i tidningen. Va? Och då reagerar hon på det här viset. Det är en rimlig förklaring. Mm. Jag vet faktiskt inte. Men om någon skulle då, eller mördaren skulle ha lurat Olof Palme till ett möte här. Mm. Varför blir då Olof Palme mördad? Den tanke som ligger närmast till hands för mig är att... det fanns folk som ansåg att han var en säkerhetsrisk och som ville göra sig av med honom. Han var därför att han hotade Sveriges intressen när det gällde utrikes- och försvarspolitiska frågor. Det har ju bland annat att göra med att han skulle resa till Sovjetunionen i april samma år för att handla med Gorbachev. Och det fanns folk som menade att Sverige var under ett akut hot av sovjetisk invasion. Det handlade om ubåtarna och alla de där sakerna som diskuterades då. Och folk som ansåg det, eller som ansåg att han försvårade för NATO i deras agerande mot Sovjetunionen, kunde se Palme som en person som man skulle göra sig av med. Ja, jo, visst. Jo, det är klart. Men det kan man köpa i den meningen att... I en faktisk mening så tror jag inte på det. Varken att Palme var spion eller alltså. Men det är inte det som styr folks andan, utan det är ju deras egen övertygelse. Men visst, det finns många tänkbara förklaringar här. Men det som jag irriterar mig på så där rent, vad ska vi kalla det för, yrkesmässigt, är varför får hon inte den här självklara frågan? För att det måste ju vara känt när man pratar med henne vad vissa av de här vittnena har sagt. Varför ställer man inte det? Vad är ditt svar? Vad sa du? Och vad är ditt svar? Ja, det har jag ju ingen svar på, va? Men jag tror det är att ta i lite väl mycket om man säger så här att de var då tillsagda att inte göra det. Va? Det strider ju lite mot de skäl som skulle då anförs till henne om att det här var så viktigt. Och hon kanske kan bidra med någonting ytterligare på den linjen och ändå hålla truten på sig i fortsättningen. Så, nej, det är konstigt. Det är oprofessionellt. Jag tror att det var så enkelt så att man vågar inte ställa frågan helt enkelt. De här förhören de skulle kunna användas i polisutbildning på hur man inte håller förhör. Mm. Vad är ditt svar? Ja, alltså det fanns en dagordning att vi ska hantera det här mordet utan att gå in på sådana saker som kan leda för långt. Även om vi inte vet exakt vad som är sanningen om det. Jag har inget problem med konspirationsteorier, va? Det vanliga skälet till att sådana som Palme blir just mördade är att det är mindre konspiration i deras närhet. Jag är väl medveten om att om det nu var en mindre konspiration inom försvaret säkerhetstjänsten så skulle samhällskostnaden för det avslöjandet vara 1 miljon gånger större än om det är en vanlig sån här stollepelle som Christer Pettersson. Allt detta vet jag. Men jag har ett problem med konspirationsteorier att de ofta blir väldigt konspiratoriska. Mm. Tack så mycket Gunnar Wall för att du kom hit. Tack själva. 31 år har alltså gått och fortfarande inga spår efter Olof Palmes mördare. Här följer nu ett collage om en havererad mordutredning och efteråt så ska ni få träffa mannen som nu tagit över den. Med sådana som Palme, politiska personer, så brukar det vara så att de mördas av politiska skäl. Den person som du fastnade för var nummer 8. Ja. Jag sköt inte Olof Palme. Det sa jag för att... skryta upp mig själv. Man får en känsla av att du ägnar väldigt mycket tid åt att tänka på det här mordet. Ja, men ska vi inte överdriva. Är det mördaren? Nej, det är jag fullkomligt övertygad om att det inte är. Så vem var det som mördade Palme? Ja, om jag visste det. Det är en 50 miljoners fråga, va? För att belöningen är ju 50 miljoner. Ja, den beskrivs som en av världens största mordutredningar. Den har pågått i 31 år och här finns nu den nya Palmeåklagaren. Välkommen hit. Tack. Christer Petersson heter du. Det är jag ganska noga med att säga Petersson. Ja, man kan ana varför. Mm.
Hur kommer det sig? Ja, jag var i tingsnotarie i Stockholms tingsrätt då i samband med att gripandet skedde. Och jag vet att när man är stressad så går det snabbare att säga Pettersson än att säga Petersson. Så att jag möttes av ganska mycket skratt när jag svarade i telefonen på tingsrätt, och de trodde att jag skämtade med dem. För det var just i samband med då Christer Pettersson... Begripandet där. Ja. Mm. Ja, men du är välkommen hit. Du tillträdde för en månad sedan då som Palmeåklagare. Vad tänkte du när du fick det här erbjudandet? Ja, det är ju ett hedrande uppdrag. För om man tittar på de åklagare som har varit inblandade i det tidigare, så i alla fall genom våra kretsar, så är det ju stora namn. Så att det är ju trevligt att få följa i deras fotspår. Samtidigt så inser jag ju det. Jag är ju realist, att det är ju inte världens lättaste sak att efter 31 år komma till botten med vad som har hänt här, och framförallt att kanske ställa någon gärningsman till rätta. Så att det är väl lite blandade känslor. Hedrande, men jag inser svårigheterna. Mm. Är det ett hedrande uppdrag det här? Ja, det får man väl säga. Ja. Det är en poäng i att plocka in nya ögon. Va? Mm. Och nu har man ju bytt ut då de gamla utredarna som i många fall hade suttit där precis som de hade hamnat på en vanlig pensionsinrättning. Så man har nytt folk, och sen har man ny åklagare. Det är en tillgång i sig, ska du veta. Och då får man ju då innerligt hoppas att det inte är som Wall och andra tycker och tror. För att skulle det vara på det här viset, så då är det bara att köra den här världens största polisutredning direkt till tippen. Va? För att den har då spårat snett från början. Men en möjlighet som man ju har, va, det är ju naturligtvis att följa upp sånt där gammalt som inte utreddes ordentligt första gången. Och det var mycket det. Mm. Och titta på det med nya ögon och se vad är det vi saknar här. Finns det någonting som vi fortfarande kan åtgärda? Så. Mm. Ja, vad tänker du börja med nu? Vi har ju redan börjat, och jag kom in och började titta lite på det innan jag formellt tillträdde som ansvarig för undersökningsledare. Men det är precis som Leif säger här, att det finns ju ett antal spår och tips och saker att reda ut. Och min ambition är ju att vi tittar på de sakerna, försöker göra det metodiskt och gå igenom och se, kan vi avfärda det här? Har vi gjort vad vi kan? Och sen förhoppningsvis ska vi någon gång kunna säga vad det var som hände. Eller vart. När gjorde ni något senast? Ja, jag kan säga att jag så sent som igår skrev jag olika framställningar, så att vi håller förhör varje vecka under min tid som vi har börjat här, så att det är full fart kan jag säga. Det riktades ju rätt mycket kritik mot hur utredningen sköttes i början. Mm. Håller du med om det? Jag var inte inblandad då. Jag var ju rätt ung. Jag var inte ens åklagare på den tiden när det började utredas. Men man kan väl konstatera att i andra utredningar, jag har varit inblandad i andra ministermord också. Och mordet på Anna Lindh då? Ja, och då kan vi säga att då skedde utredningen på ett annat sätt. Att då gjordes ju de åtgärder av erfarna och kunniga poliser som ska vidtas i början på en mordutredning. Så att jag vill inte gärna sitta och recensera här, men jag kommer konstatera att det var inte så som jag skulle ha skött det från början. Vad var det som man gjorde fel, menar du? Ja, det pratades ju om det tidigare, att det kom in till exempel då, det var en spaningsledare, polisiär spaningsledare i det här som då kanske inte hade den erfarenheten av mordutredningar. Hans Holmér då, som var länspolismästare i Stockholm då. Samarbetet mellan åklagare och polis var väl inte heller optimalt, om man ska uttrycka mig diplomatiskt, så att det fanns väl en hel del att önska i enligning av den. Det var inte åklagare som ledde utredningsarbetet där alltså? Ja, man hade väl oklar så att säga befälsordning där, för att det var ju Holmér som ju faktiskt styrde och ställde utredningen, och i alla fall nu så är det ju klart i rättegångsbalken att det är åklagaren som är förundersökningsledare. Borde det ha varit åklagaren som ledde? Ja, det tycker jag nog. Jag frågade faktiskt Hans hur det kunde komma sig att han gick in och tog rollen då som polisiär FU-ledare, som man säger då. Och på den tiden kunde vi prata med varandra, det gick över sen. Och då säger han till mig att det var väl inte så konstigt, han kände Palme. Han visste av erfarenhet att Palme litade på dem, en av de få poliser som han litade på. Och där fick han in, och det är den ena sidan av saken, kallar den mänskliga. Va? Den professionella säger tvärtom. Va? Att så fort du är på något vis känslomässigt kopplad till ett ärende, då ska du hålla det därifrån. Och med facit i hand så borde han ha gjort det, men det gjorde han inte så. Och för det behövs inga konspirationer, det kan vara precis som man säger. Va? Det är bra att börja där faktiskt. Man ska inte krångla till det i onödan. Mm. Det kan vara så enkelt. Kommer ni kunna lösa mordet på Olof Palme då?
Jag hade ju inte gärna hoppat på det här uppdraget om jag från början säger att vi inte ska lösa det. Vi kanske inte kan ställa en gärningsman inför rätta på grund av att han är död eller någonting annat. Men min förhoppning är i alla fall att vi ska kunna lämna en rimligt hållbar förklaring till vad det var som skedde och vem som har gjort det. Tror du på det? Ja, ja visst. Det gillar läget som gäller. Vad större under har faktiskt hänt i mänsklighetens historia. Många av de här vittnena finns faktiskt kvar i livet. Många är döda och så vidare. De går fortfarande att prata med. Jag har ju alltid en föreställning om sådana här händelser att det finns fler än gärningsmannen som vet. Och att med tiden då så kan benägenheten att lätta den bördan kan öka och sådär. Så medan vi sitter där kan man inte utesluta att någon bestämmer sig för att nej, nu är det hög tid att jag berättar det jag vet. Va? Och det kan inom loppet av en timme förändra ett helt utredningsläge. Det har jag varit med om. Så att, och det är ett hopp som är värt att leva efter. Ja, vi får nöja oss med det så länge. Tack. Tack så mycket för att du kom hit. Tack. Den 28 november 2006 förändrades livet för Manal Masri och hennes familj. Lillebror Kamal blev då skjuten på väg till fotbollsträningen. Några år senare så grep polisen seriemördaren Peter Mangs och Manal blev då övertygad om att det var han som hade skjutit lillebror. I hennes jakt på sanningen så tog hon då kontakt med Peter Mangs och hon har också gjort en film om kampen för upprättelse. Jag minns att jag cyklade förbi en människa på en svart cykel, svartklädd. Så bara kändes det som att någon slog mig med något i nacken. Så minns jag att jag sa, alltså vadå skjuter med en pistol? Så då sa hon, ja, med 5 skott. Man börjar liksom misstänka, kan min son ha gjort detta eller varit inblandad i någon maffia? Hans kompisar slutade komma och hälsa på eftersom alla trodde att han var någon slags måltavla. Eftersom polisen sa att det var någon som var ute efter honom så fattade mina föräldrar beslutet att de skulle lämna Sverige. Friday evening, police were out in full force again after another man was shot at while cycling. Suspect a lone gunman is behind 15 unsolved shootings in the city, all targeting immigrants and ethnic minorities. Då Peter Mangs häktades strax före 1 på tisdag. Då börjar jag med mord. 13 påträffades då död. Skjutits med ett skott. Peter Mangs har berättat för andra. Jag hoppas att det är han så att vi bara äntligen kan gå vidare. Hej, jag skriver till dig för att fråga en sak. Den 28 november blev en person skjuten på Kroksbäckstigen i Malmö. Det var min bror. Vad var det som hände den kvällen? Hur tänkte du? Och det här var utdrag ur filmen Brev till en seriemördare som har premiär om några veckor. Och den är gjord utav Manal Masri. Välkommen hit. Tack. Du var 26 år när din 16-åriga bror Kamal blev skjuten. Mm. Vad var det som hände? Jo, det började med att vi fick ett telefonsamtal om att min bror hade varit med om en cykelolycka. Trillat av cykeln på väg till fotbollsträningen. Och vi hamnade allihopa på sjukhuset samtidigt. Alltså mamma och pappa. Först var de så här, ska du gå och ska jag gå? Och han har väl brutit en arm liksom. Mm. Men vi var alla där samtidigt och de tar in oss i ett litet rum. Och då börjar min mamma få panik för hon tänker att har inte han ramlat av cykeln? Var är min son? Så hon börjar få lite panik så hon går omkring och var är min son? Jag vill se honom. Och så till slut kommer det fram en läkare och sätter sig ner och säger vi trodde att han hade blivit knivhuggen eftersom han hade sticksår på kroppen. Men de såg efter att de hade röntgat honom att han hade blivit skjuten. Med 5 skott och 2 kulor i huvudet då, varav en låg i hjärnan. Och där kom väl chocken. Alltså det var bara, allting bara stod still. Och jag tittar liksom omkring på min familj som sitter där och ser hur... Men allting bara förfaller liksom. Min mamma ser ut som att hon åldras 30 år på 2 sekunder. Min pappa bara faller ihop på golvet. Och... Där trodde vi väl att det var slutet för honom. Så... Och den här händelsen påverkade hela din familj? Ja, självklart. Ja. Och i början de här tankarna kring varför
är det någon som skjuter på din lillebror. Mm. Såklart, först var all fokus på att liksom, kommer han klara sig alltså, eller inte. Och sen så började tankarna, vem var det som utförde det här? Och det gick massa rykten och så här. Alltså, vi läste ju inte tidningarna och kollade på nyheterna då. Men folk som bara, men vi hörde att han var inblandad med något gäng och vi har hört det här och det här. Och då började vi också bli lite så, jaha. Han brukar ju, alltså, han kom spela fotboll, spela dataspel. Ja, men han är 16 år, ja, men han är ju kanske lite kaxig. Alltså, vet, man börjar så här själv bli lite misstänksam, bara, vad har han gjort? Så att till och med vi blev en del av det här misstänkliggörandet. Liksom. Och Leif, är inte det där ändå ganska vanligt när polisen kommer in? Att de måste just, de tittar på offret. Kan offret förklara på något sätt? Ja, kan han ha ingått i någon gängkriminalitet? Ja, speciellt med tanke på området där han skjuts. För att det vanliga scenariot är just att det är en uppgörelse mellan kriminella och så vidare. Men den här gången hade man tvärt fel, va? För att det här var en variant på det som Asonius höll på med, en senare upprepning. Och då ska gärningsmannen letas på helt motsatt håll. Och han var i den meningen ett slumpmässigt offer. Han sköts inte som person, utan han sköts på yttre karaktäristika beroende på att den som sköt honom, Mangs, det är jag ganska säker på att det var. Han gillade inte sådana som såg ut på det viset. Va? Mm. Men polisen, det är ju inte det som ligger över på deras lista. Olyckligtvis så gjorde man då vissa antydningar i den vanliga riktningen, så att säga. Och sånt fäste ju bra. Va? Och det drabbar dem. Ja, det är klart att det gör. Va? För att sen framkom det ju med facit i hand. Kan var inte alls på det sköta det där snyggare, tycker ja, du? Ja, det eller? Tycker man gör redan faktiskt. Man är ju medveten om den där möjligheten. Å ena sidan personer som har Sonius och Mangs, vilket är undantag, klara undantag om du ser till antalet offer. Å andra sidan det där vanliga scenariet, uppgörelse mellan kriminella. Mm. För 4 år senare så grips då Peter Mangs. Mm. Han åtalas sen, han döms för 2 mord och 8 mordförsök. Men han åtalas ju aldrig för mordförsöket på din bror. Mm. Hur reagerar ni på det? Det är en stor besvikelse, såklart, och en stor frustration av att vi har väntat på den här rättegången så länge och bara dagarna innan så plockas det bort. Liksom. Och då var man så här, okej, vad kan man göra nu för någonting? Och då pratade jag med åklagaren som sa att det finns ingenting vi kan göra om inte han börjar berätta. Alltså, vi behöver mer information från honom. Och då var jag så, okej, men är det någon som är där och frågar ut honom? Nej, det är det inte. Så att då får vi liksom, ta tag i det själv. Och då bestämde du dig för att skriva till honom? Ja. Eftersom han var ju den personen som satt på svaren som jag sökte. Och då tänkte jag att det var lika bra att gå den vägen direkt. Liksom. Mm. Vad var det du hoppades att du skulle få svar på då? Jag hoppades väl, dels så ville jag ju att han skulle erkänna att det var han som sköt min bror. Jag ville att min bror skulle få upprättelse. Men också så ville jag förstå varför. Det var så viktigt för mig att förstå, liksom, sätta det i ett sammanhang. Varför? Han blev ju aldrig dömd för hatbrott. Vilket tydligen var att det var liksom ett av hans motiv. Eller det var hans motiv. Det var hatbrott. Och då tyckte jag att det var viktigt att höra honom berätta om det själv. Mm. Och du får ju svar. Och vi ska ta och titta på ett utdrag ur filmen. Sjukt. Men vänta, vad vill du att det ska vara? Jag vet inte. Jag vågar inte ens tänka faktiskt. Hallå, kanske kan du läsa mitt bokutkast och markera något stycke du tycker är oklart och skicka tillbaka det när du läst klart. Man gick han på samma skola som vi gjorde? Gick han på Lindängeskolan? Jag får se. Shit, det gjorde han. Fattar, vi har gått i samma skola. Alltså, jag var typ illa av det här. Alltså så här, hej manar, utropstecken. Hoppas det är bra med dig, utropstecken. Jag bryr mig om att Kamal ska få upprättelse. Och jag bryr mig om hur vi hanterar det själv och hur vi bearbetar det. Men jag är faktiskt inte intresserad av honom. Alltså jag är inte, om han skulle dömas så skulle det vara, då är jag klar. Jag behöver inte veta varför han gjorde det. Nej, jag måste veta. Jag vill försöka förstå varför. Det
Som sagt, jag har själv inte alla svar. Det är din syster Mona Masri du sitter och pratar med där. Ja. Och ni var inte helt överens om hur ni skulle gå vidare här? Nej, alltså, som man är i en familj så är man väldigt olika individer som tycker, alltså, hanterar saker och ting på olika sätt. Där jag är väl mer liksom så här, vill konfrontera och försöka lösa det. Och min syster kanske vill hellre glömma det och sopa det under mattan och bara få det undan. Alltså, för att det är så jobbigt för henne. Det är ju lika jobbigt för mig, men jag tror att i min roll som stora syster så tar jag nog på mig den rollen lite mer att jag ska fixa saker och ting. Mm. Hur var det då att sitta och skriva till den man som du tror faktiskt försökte döda din bror? Mm. Det var väldigt obehagligt och väldigt jobbigt. Alltså varje brev var ju tortyr. Att liksom dels läsa men också skriva och kommentera på det han hade skrivit eller skickat till mig. Så att det tog liksom väldigt lång tid att formulera sig. Det var jättejobbigt, men samtidigt jag visste att det skulle bli jobbigt. Men samtidigt jag såg ingen annan utväg. Mm. Det var liksom det enda jag kunde göra att ha den kommunikationen med honom. Du försökte också hålla en trevlig ton i de här breven. Mm. Alltså, han var ju till mötesgående. Han ville ju berätta. Han förklarade. Han försökte få mig att förstå. Och det var ju det var jag tacksam över, för att han kunde också valt att inte svara. Mm. Och inte svarat på mina frågor. Och det hade varit värre. Så att jag var väldigt konkret. Jag var liksom inte så här känna alltså, att jag skulle vara hans kompis. Men jag var ändå konkret och respektfull, skulle jag kunna säga. Alltså. Du sa här att det finns ett politiskt motiv hos Peter Mangs då. Mm. Märkte du det? Kunde han skriva om det? Ja, Han svarade ju väldigt tidigt att för att jag ska förstå så måste jag sätta mig in i saker och ting. Om jag menade allvar att jag ville liksom förstå. Så han skickade ju mig en lista med material på böcker, filmer och så här som jag skulle läsa. Där han förklarade sin ideologi, varför han gjorde det här. Han förklarade för mig att det var inte personligt. Det handlar inte om min bror personligen om oss. Han kunde varit Mohammed, Ahmed, Ali, Hussein. Det handlar bara om hur han såg ut. Att han rörde sig på ett visst sätt. Och det är klart det är viktigt att veta varför. Alltså jag tror att vilket offer som helst som råkar ut för någonting vill ju försöka förstå. Men varför drabbade detta just mig? Men gjorde du detta framförallt för din brors skull eller för dig själv? Jag tror för familjen. Men först och främst min bror. För det var ju ändå han som misstänkliggjordes. Det var ju ändå han som hängdes ut. Det var ändå han som förlorade så här vänner av det här. Folk som inte ville så här, ha med det att göra. För att de tänkte hela tiden att han var ju... För vi fick ju hela tiden höra då av polisen att det var någon som var ute efter specifikt honom. Mm. Och det är klart att alla runt omkring blir rädda också. Mm. Du sa det, Leif, att du tror att det är Peter Mangs som... Ja, det tror jag. Och jag tror till och med... Mangs är en mycket ovanlig typ av gärningsman, skulle jag veta. Han döms för 2 mord och 8 mordförsök. Jag tror att han faktiskt har begått 3 mord och gjort sig skyldig till åtminstone 9 försök. Jag kan inte utesluta att han i något tillfälle har bommat på den han sköt på med ljuddämpare och att offret aldrig har uppfattats vad som just har passerat. Det kan jag inte utesluta heller. Men det är en sammansatt person och han är verkligen ingen dumskalle. Va? Och vad det handlar är om bara... Och han löper ju ingen risk. Va? Han är dömd till livstid så han kan ju inte få mer. Va? Mm. Möjligtvis så kan han få lämna anstalten några gånger i samband med en ny rättegång. Mm. Och jag tror faktiskt att jag utesluter inte att en person med hans egenskaper förr eller senare kommer att ge en vad ska vi kalla det för, fullständig redovisning av vad i hans gärningar består. Han har ju antytt saker redan, men polisen talar ju också om att det behövs annan bevisning, stödbevisning. Ja, det är riktigt, ja. Men visst. Om han dök upp med ett erkännande, ett detaljerat erkännande om det här som vi pratar om nu, så då tror jag inte det är någon tvekan. Han frikänns för ett av de här 3 morden som han åtalas för. Det tror jag att han skulle inte ha några större problem med att göra räkning för, så att alla skulle vara övertygade. Du har nu gjort en film om det här. Varför gör du en film om det? Alltså det finns olika
anledningar, men dels så kände jag att det här på offerperspektivet saknades. Man får aldrig höra historien om människorna bakom rubrikerna. Men också för att jag tidigt, när jag gick tillbaka och gjorde research om det som hade hänt min bror, kände att det här är inte bara vår historia. Det här är om någonting större. Det är så många som drabbas av hatbrott dagligen och också då just av såna här terrorister som Peter Mangs. Så att jag kände att det här är inte bara vår historia. Jag var inte intresserad av att göra en film som bara handlade om vår familj, en familjetragedi. Utan, så när jag hittade de här kopplingarna då tyckte jag att det var intressant att genom vår historia berätta om någonting större. Mm. Så att det här handlar om många fler än bara oss. Mm. Ja. Behövs det mer brottsofferperspektiv, Leif? Ja, det är klart. Det är allt som bidrar till vår samlade kunskap är naturligtvis ytterst välkommen. Och jag kan ju förstå den extra sorg som inställer sig när man först så har man en person i sin närhet som nästan har blivit mördad och sedan så ifrågasätter man den personen och vill tillskriva det som har hänt att han har brustit i sin tidigare historia, vilket ju inte var fallet. Va? Så att det är väl höggradigt legitimt, alldeles oavsett vilken sida man befinner sig på. Ja. Men Mangs skulle säkert ha mycket illa vid sig. När han då beskrivs som en terrorist, som jag tror du sa. Utan han föredrar nog att se sig själv som någon slags vit riddare, ungefär så. Mm. Din film, Brev till en seriemördare, den har premiär den 24 mars. Mm. Tack. Tack så mycket för att du kom hit. Tack för att du fick vara här. Terrordåd eller stora olyckor med många offer, ja, då gäller det att man snabbt kan identifiera de som dött och gärna enligt Interpols metod. Och vi var med då kriminaltekniker och poliser från hela landet övade. Men här spelar vi med att det är en terrorhändelse på tunnelbanan med en självmordssprängare. Och sen att ett attentat har gått vidare med att personerna är beväpnade. Flyr från platsen, skjuter och dödar folk både på ett köpcentrum och sen vidare mot en busshållplats och in i skogen. Ja, det som har hänt är att i en av vagnarna har det briserat en bomb. Och där finns det, det som är kvar nu. Det är ju kroppar och kroppsdelar, söndertrasade kroppar och till viss del hela. Men sen finns det även då omkomna i anslutning till perrong och under tåget. Och det de möter och det de ska hantera det är att ta hand om de här och registrera dem utifrån den standard vi använder. Ingen skor, ja. Jag saknar en skor. Kan du notera på en anteckning att du saknar en skor? Man ska mäta in, fotografera platsen, märka upp. Och sen tar man kroppen i en säck och flyttar från platsen. Det som då finns kvar är en markering som talar om vilken kropp som låg på den här platsen. Kan man direkt se att den här kroppsdelen hör till en kropp, då kan man ta med det tillsammans. Annars tar man dem separat. Och sen får man vid den rättsmedicinska undersökningen sen passa ihop det. Hur är det att jobba med det? Ja, alltså det... Det är vårt jobb och jag säger inte det för att vi är inga hjältar eller någonting utan vi gör vårt jobb och i det här fallet så hanterar man det på ett professionellt sätt i team. Hämtar kroppen. För ni är liksom recovery team då? Låg någon mer kropp? Ja. Det låg ett barn under kroppen? Ja. Då kanske man ska göra en notering om att den ligger över. Yes. Man kan tänka sig här om det här är några som hör ihop då. Så att det kan finnas en koppling där. Nu är vi alltså förflyttat oss. Kropparna har kommit till det som vi har byggt upp som är rättsmedicinska avdelningen. Gör ytterligare dokumentation innan man öppnar bodybaggen, säcken. Och sen gör man en fullständig dokumentation av kroppen. Kläder, tillhörigheter, tatueringar, alla de särtecken som finns på kroppen. Det är ett otroligt viktigt jobb för att de som har förlorat eller misstänkt att de har förlorat sina anhöriga, att man får vara med och hjälpa till att identifiera. Det är ett jätteviktigt arbete. Vi jobbar ju utifrån att skaffa de här tre primära identifieringsmetoderna. Och det är fingeravtryck, tandregistrering och DNA.
det är vad vi, de som enskilt kan peka ut en individ. Men sen har vi alla andra sekundära. Och det kan vara allt från kläder, en etikett i kragen här. Allting dokumenteras. Tillhörigheter, gravyrer på ringar, medicinska särtecken som man kan hitta om en höftledsprotes, tandprotes och tatueringar och så vidare. Så alla kännetecken. Just nu så penslar jag med kolpulver så vi ska kunna få ett avtryck på handflatan. Vad är det som är svårt med att försöka ta fingeravtryck? Det är ju alltså en likställdhet och fingrarna är ihop. Man kanske inte är raka eller platta så är det svårt att man måste böja ut det för att få ett bra avtryck. Här har ni tagit upp allting ur plånboken. Jo. Dokumentera allting som finns med. Kan ju ge lite ledtrådar till vad som, vem det är. Kvitton kan ju ge väldigt mycket information. Det finns ju kontonummer och allt möjligt. Ja. Det finns ju här till båda. Ja. Vet ni vilken tandborste som är? Är det någonting som ni vet? Nej. Parallellt med att kropparna och kroppsdelarna undersöks på Rättsmedicinalverket så har vi skickat ut och aktiverat våra AM-patruller. Och AM står för antemortem, uppgifter före döden. Hem till anhöriga för att inhämta signalementsuppgifter på den saknade personen. Allt från längd, vikt, hårfärg, är personen omskuren, finns det operationsär på kroppen. Ja, det är verkligen allting. Nu är det skådespelare då som spelar här. Ja, professionella skådespelare som spelar de andra. De vet inte idag om barnen lever eller om de är döda. Nej. Det kan ju vara som så att det har varit ett sprängattentat så att det finns ingenting kvar. Det enda som finns kvar är en kraftigt förbränd kropp. Och då är det brunnit så mycket så att DNA är borta. Så det vi har att utgå från då, det är sådana saker som ligger kvar. Det kan vara metallspännet då på livremmen eller andra saker. Och som ni förstår, det svåra i det här det är att möta en förälder i chock som inte vet vad som har hänt med mitt barn. Du sa hål i öronen och pärlor. Är det en pärla i respektive öra? Mm. Det är liksom bara en pärla kan man säga. Mm. Bara en pärla? Ja. Mm. Som jag brukar säga det att det spelar liksom ingen roll hur duktiga våra tekniker är att gå igenom kropparna. Om inte vi har ett bra underlag för att jämföra med så blir det ingen identitet. Mm. Och när kriminalteknikerna då har undersökt kropparna, när andra poliser har intervjuat anhöriga, hur går man sen tillväga för att verkligen fastställa identitet? Ja, man gör en sån här totalinsats. Va? Dels har man alla de här forensiska vetenskaperna, rättsmedicin, rättstandläkare och sen där med DNA och fingeravtryck och tatueringar och så vidare som man sammanfattningsvis kallar för daktyloskopi. Det kommer av ordet daktylos som betyder finger på grekiska. Mm. Men det är mycket vidare. Det omfattar mer än bara fingrar. Det är den ena sidan av saken. Man låter sig belägga så att säga, på det viset. Sen har du en allmän utredningsapproach. Va? Det där med kvitton som de har på sig. Betalt med kontokort. Ja, då kollar man ju det. Du hittar någon söndersprängd stackare som har en rut i bomullsskjorta, delar av en väst och en snusdosa i fickan. Jag står på den där listan. Och sen så när man gör obduktionen så hittar man olika såna här titanbitar som jag har instoppat i kroppen och de är då stämplade med min ID. Va? Och sen är man hemma. Va? Så att, så. Och då är det en expertgrupp som slår fast då, om man har hittat identiteten? Det är ett antal personer som utifrån sina speciella färdigheter drar sitt stå till stacken. Va? Mm. Och den största identifieringsoperationen som vi har genomfört här i landet utan jämförelse, det är ju samman med tsunamin. Mm. Och där har vi 543 offer som återfinns. Samtliga identifieras.
Då sitter poliser hemma i Sverige och samlar in allt som underlag om dem. Tsunamin i Thailand då? Ja, just det. Just det. Och så jämför man med dem som finns där. Och sen har vi 15 som saknas. De hamnade i havet, återfanns aldrig. Mm. Och de är naturligtvis oidentifierade. Mm. Och alltså det är en utomordentligt polisarbete som ligger bakom detta. Mm. Att man lyckas identifiera alla som man så att säga har fysisk tillgång till. Mm. Flera av de kriminaltekniker som var med på den här utbildningen, de var ju faktiskt med och jobbade också. Ja, ja visst. Och du kan ju tänka dig själv att stå i brännande hetta med överallt döda kroppar. Va? Mm. Som har utsatts för stark värme, för havsvatten och allt vad du vill. Och redan är i kraftig förruttnelse och så ska du fastställa identiteten på dem. Det är liksom ingen sinekur. Mm. Du, vi hinner inte mer ikväll. Nej, nej. Men när vi är tillbaka nästa vecka, då ska vi till Haparanda och se hur den svenska polisen samarbetar med kollegorna i Finland. Mm. Wow, här ser man alltså både Finland och Sverige. Jajamän. För brottslingarna så syns ju inte den här gränsen. Den finns ju inte för dem. Utan de kan begå brottet här på svensk sida. De förvarar bytet på andra sidan. De använder gränsen lite grann som skydd. Han har ju elpistolen, det är inte vi i Sverige. Ja, den är ju väldigt effektiv. Ofta hjälper den redan med att man hade den i handen. Och vi ska säga att utan spaning, det är ingen aning. Ja, mer om det nästa vecka då. Ja, det får det bli. Mm, vi ses då. Hej så länge. Och strax fortsätter vi med dödsstraffets offer, den tredje och sista delen.